Hej. Jag är Mr. Chilis. Men vem är då Mr. Chilis? Vem är den eminente herre? Det får ni veta. Mr. Chilis. Hans namn är egentligen Kjell. Men han kallas till många år tillbaka för Chilis. Senare blev Mr. Chilis som artistnamn, shownamn. Jag är Mr. Chilis. Mr. Chilis är en snäll, trevlig, busig, rolig, alltid skojfrisk kille. Som gillar att busa. Han gillar att flumma. Runt med sina vänner. Han gillar spex och skådespel. Den där Mr. Chilis är alltid snäll mot andra. Kärleksfull. Gillar att krama tjejkompisar han känner när han hejar på honom. Mer om Mr. Chilis. Denna kille tar inte åt sig av skit. Hur mycket folk än kallar honom för pedo och knarkare och annat skit tar inte han åt sig. Han skrattar bara åt det. Han tar inte åt sig överhuvudtaget. Det lärde han sig redan från skoltid. Då han blev mobbad. Att inte att bara ignorera idioter och inte ta åt sig skit. Skällsord som pedo, knarkare och annat berör honom inte. För det är ord som ändå inte stämmer på honom. Lär du känna denna kille Chilis? Så förstår du bättre hur han är. Hur han egentligen är. Denna kille är mycket snäll, trevlig, busig, rolig. Även snygg. Denna kille gillar att hjälpa andra. Han har ett gott hjärta. Och är snäll mot alla. Som är snälla mot tillbaka. Denna kille gillar liksom inte att vara elak. Gillar inte elaka människor. Denna kille ses oftast som för snäll. Men jag tycker att denna Chilis är bara bra. Denna kille gillar att vara snäll mot alla. Bryr sig inte om att andra hatar på honom. Den här Chilis. Gör vad han vill. Gör precis som han vill. Och bryr sig inte om folk. Ger sig på honom med skällsord och annat.
Det funkar inte. Det åker bara in och ut. Lär känna denna Kjell. Så. Förstår ni mycket bättre. Hur han är. Hur han, denna kille, egentligen är. Och gå inte efter utsidan. Det är insidan som räknas.